Fan, de är helt borta. Ja, tre ålåsgubbar. Två sätter de på. Ja, det är perfekt. Ska vi anfalla det? Ja, men de ska ju få bollen av med. Sätta upp det. Det är rätt. Schysst forward. För fan, det är inte dåligt. Men det är så här. Det ser ju riktigt fantastiskt ut. Den här gubben. Jag var uppe här och jag såg en timme. Och de har en gubbe nu. Ja, Rasmus såg det. Fan, han såg rätt bra. Så Rasmus är en annan åsikt. Nej, men alltså, jag tittar på bollbehandling. Alltså, och liksom det här. Vad ser han? Vad sätter han för pass? Alltså, vilka ytor sätter han pass? Är han stressad? Alltså, jag tittar inte på det kommer. Men jag tyckte nog att det såg rätt bra ut faktiskt. Det gillar jag så. Men han har ju andra förutsättningar mycket. Men jag är bara... Den långa upp. Du ska inte vara sånt. Jag ska med i fyra. Ja, det är nog Det är något som är...
heller. Nej, här kommer nog rulla in. Eller ja, han, Albin går ju bara med i kvart. Jag vet inte ens vilka som har det här laget. Väldigt dåligt i hela tiden. Ja, det är ju
Nu kommer det nog bli många år. Vill du? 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 Vill
Kom igen nu, lite fokus. Kom igen, Orus, kom igen.
Thank you.
Kom igen nu, vakna! Ja. Jag har långa ben och är lite på det.
Hjälp honom! Vem hjälper honom? Ingen som hjälper honom. Kom igen, stöd!
Hjälp honom. Hjälp honom nu. Bra. Oh, det var... Bra, så är bra lön. Och så vänder du på det. Ja. Och så hjälper du. Ja, precis. Precis. Ja, ja, hjälp honom nu. Ja. Nej, men precis. Då får jag lyfta den, tycker jag. Hjälp honom! Stå tillbaka. Ja då. Ja, okej. Jag jobbar lite. Ja, jag tänkte nog att den skulle komma där. Men nu är det jag precis, men jag fattar det. Nej, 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 nej. Den är lite liten. Bra, han jobbar. Ja, men, ja, han är nog som en terrier liksom. Men han är svår att köra på med nu. Ja. Oj, där var han kanske i slut där för den här stängningen. Bra, Erik. Akta! Vi ska prata. Vi passar mitt emellan de två liksom. Det är ingen som visste vart han skulle vara. Men hinner du? Bra! Nej, nej. Ja. Det är bra jobb. Ja, det är inte lätt. Vi ses så väldigt tydligt. Vända pass. Bra spel. Den tiden efter. Kom i alla fall inte. Thank you.
liten. Men det var nog två tår eller något. Ja. Nej, jag tror det var när han slog också faktiskt. Kaiser.